Okay. Townsman, alltså. Flaska i vattnet lite. Okej, så det här spelet ska tydligen vara någon slags typ... vi får se helt enkelt vad det är. Vi börjar igång, får vi se vad som händer. Jag tyckte det här spelet så lite intressant ut, så... Det ska bli kul att testa detta. Okej. Wow, tjena! Are you all right? It's me, Sir Clunkalot, your personal advisor. Clunkalot, I am glad we survived this giant wave. We should get a better overview of the damage. Grab anywhere to move back and forth, or up and... Oh, okay. Well done. But you can do even more if you grab with both hands. Move one hand forward and the other one back to turn around. Ah, okay. Let's look around. Follow me. Okay. There you are. There's not much to see here at sea. This giant wave could not be caused by a storm. Follow me. Okay. This wave hit us at a bad time. We were just about to get back from our secret mission. We should need to know everything. Där måste nog justera min mikrofon lite så jag inte stör tiden maxen. Tror jag inte. Okay. Our sail is completely broken. Sail? The crew should be able to fix it with the resources floating around the ship. Pick up the resources with your index finger and put them back on the ship. Be careful that you also don't grab to move at the same time by accident. Vänta, vad ska... Grab resursen. Ska jag sätta dit den någonstans? Jaha, okej, det sätts lite automatiskt själv. Här borta har vi en bit. Vänta. Alltså, jag kan grabba och röra mig samtidigt. Nähä. Var ska den sitta då? Ah, vi är färdiga här, okej. Great. The sail is fixed. But there is still no wind. There is only one thing we can do. Blow it. Oh! Det funkar det! Jag tänkte bara skämta. Okej. Ah, we're moving. But where is all this fog coming from? Ja, vad frågan. I have a bad feeling about this. Det är inga Star Wars skämt nu bara. Okej. Okay. Jag börjar kolla så jag fortfarande står på rätt markering. Ja. Yeah. Okej, okay, loading. Okej, var är vi någonstans? Jag ser någonting där borta, men jag vet inte vad det är för något. Wow, tjena! This situation hasn't improved at all. Now, we're shipwrecked. Let's take a look at this island. Yeah. Zoom out, grab with both hands stretched out, and pull them together. Va? Jaha, okej. Okay. Vad stor då? Va? Ah, okej, okay. Så det är det här. Ah, okej, okay. Jag fattar. Great. Follow me. Okej. Okay. There you are. Vi gick så bara någon millimeter. Close together and pull them apart. To continue, return to the default size in the middle. Okay. This island is pretty small. Let's get back to the shipwreck to see what's left. Oj. Men det där kommer ju bli jobbigt. Okej. Okay. Här var det lite svårt. Some of the cargo. I wonder what's inside these chests. Activate the building info and press the icon on top of our chest. Åh, ni har en katt också. Tjena. Jag vet se det info. Ah, downwards, okej. Okay. Där, info.
någonting har ni där, jag vet inte vad det är för någonting. Där har ni trä. Och där har ni mat, antar jag. Several helpful menus. Open the main menu. Hur är det? Left, okej. Okay. The main menu gives you access to a lot of general options, but there is a different overview to show you all relevant information about the current island. Open the island info. Kom. Nej, kan jag inte sätta den på... Klappa. Hjälp! Vad läskigt det var! What? Lot of general options. Stick för mig! There is stick! A different overview to show you all relevant information about the current island. Open the island info. Okej. Here you can see your current tasks in case you don't know what to do next. The island info also provides an overview of your population and resources. There is enough wood and stone to build a residence for our people. Open the build menu. Antar att det är builders där menar du eller? Nähä, app, okej. Vänta. Så. Now press the population icon. Yeah. Så här kan jag bygga ett hus då, antar jag. And drag it to a place on the ground with enough space. Här. Det är bra. Workers will now construct a new building. Så, jag kan flytta lite. Oj, okej, okay, så nu kommer de gå och bygga här då, antar jag. Vad tar du vägen? Jag antar att du stackar väg. Okay, så där kommer vara deras hem, antar jag. Vad händer med dig? Nej, förlåt. Kan vi göra så? Nej. Det sticker som människor. Residences increase the population limit of your town. If grilled meat is brought to the residence, a new townsman will appear. Vänta, detta är jättehemskt, men jag måste testa. Kan man just ta flyget till? Nej, okej. Det var inte så här jag menat. Okej. Så funkar det den här världen. Ja, nu är vi fler, va? Vänta, vad ska jag göra nu? Jag lyssnar inte. Vänta, vad har de deras dörr någonstans? jag menar, det kan vara lite mist. Kanske man måste gå in liksom här bakom för att... Tja! Kan jag gå in i huset? Lika tom inredning som i OSU. Okej. Så jag antar att det är väl bara typ... Kan vi bygga något mer nu? Vi kan bygga fler hus. Var är dörren? Där har vi dörren. Vi vill ju ha så att de ska kunna gå ner för vattnet här ju. Det hade varit lite bra egentligen, någon typ. Jag kan inte ställa ner den här? Är det för brant här eller? Kan vi ställa den typ... kanske. Så har vi en liten väg här som man kan gå och sen liksom. Nej. Ska vi inte bygga då? Man kan anta inte det. Tja, kan jag... Nej, förlåt. Ja. Nej, jag inte. Under marken. Kan jag på något sätt... Pet. Kan du bestämma något? Kan jag lyfta ut dig? Jag vet inte vad jag ska göra med det. Oj! Du ser ingenting. hur gjorde jag woodcutter då? Nej, vänta, jag vet inte vad jag försökte med det. Kan jag på något sätt... Kan jag bara förhålla det lite?
Hur gör jag dem till... Ah, okej. Okay. Ska vi se. Du där. Följ med här. Du ska gå och hugga träd. Jag men ingen av vad du ska någonstans, men du ska sticka iväg antagligen. Ska vi se, träd. Alltså att de här små träden räknas inte. Så, här till det här. Här har du träd. Hugg. Såja. Trädet är där, inte där. Vänd dig om. Okej, okay, ansatt det. Wow! Jag vet inte, bara lägger det på marken så här. Ska du inte ha den? Men hallå! Ja, jag får väl ta den till staden då. Oj, förlåt. Var det här vill ha trä? Det där funkar inte. Men vad... Vad ska jag göra med här? Så kan jag... Såja, nu! Jag vet inte om det där träet... Nej, det är livfoten igår. Okej, nu kan vi tydligen bygga ett hus. Okej. Okay. Det är lite coolt så här och... Wow, okej. Okay. Det är lite coolt att så här gå nära, liksom, och... Man kan ju nästan liksom försöka bli lika stor som dem, liksom. Man kan ju gå runt här, liksom. Hallå? Vad gör du? Wow! Jag byggde en människa. Vi är dörren, Horsa. Åh! Stick. Det är läskigt när de är nära skärmen. Wow, tjena! Aha, okej. Okay. Oh. Woodcutter... Vänta. Nej. Nej. Hur gör jag det då? Okej. Okay. Jag tror jag avslutar faktiskt. Jag börjar bli lite illamående faktiskt, så jag tror jag avslutar här. Kat, vill du säga hej då? Okej, okay, då avslutar vi videon här då. Så, hej då! Sätt dig tillbaka, du.